Då är ni hjärtligt välkomna till avsnitt 92 i serien om vägar inom Bollebygds kommun. Varför heter vägarna så här? Och det där med bad, det hoppar vi över den här gången. Det är inte läge för det. Nej, vi får vänta. Som ni ser så är det vinter igen. Det är väldigt, väldigt omväxlande väder. Ja, det är det. Lyser solen och sen är det snö. Ja. Så är det när man bor här i våra trakter. Ja. Och, men vi har tänkt besöka tre adresser idag. Tre adresser med ett gemensamt tema. Vad är det? Det kan man säga att det är ett gemensamt tema. De har det gemensamt, de här adresserna, att de samtliga börjar med ordet norra. Jaha. Då antar jag att vi kommer tillbaka igen och så visar vi den södra delen av de här vägarna. Briljant slutledningsförmåga. Och nästan riktig. Det är i alla fall så på två adresser. Jaha. Faktiskt. Jaha. Jaha. Men faktiskt inte här på den som vi tänkt börja med idag. Nej. Nej. Men då kan jag konstatera att här har vi varit tidigare. Ja. Den platsen var besökt tidigare. Och det var i avsnitt 27 som vi sände den 8 november 2020. Och platsen vi står på, det heter Dammkullen och ligger längs vägen mot Hindås. När man har passerat förbi kyrkan, tagit sig upp för backen och vägen planar ut, så hittar vi Dammkullen på höger sida vägen. Christer, ditt minne är precis lika imponerande som vanligt. Du kommer ihåg varje program, det är imponerande. Och det är riktigt, vi är i Dammkullen. Vi besöker idag Norra Dammkullevägen. Och det är tre fastigheter som har den adressen. De har nummer 12, 14 och 30. Och de ligger då alltså på norra sidan av landsvägen, ja, som är norra. Finns det någon södra Dammkullevägen? Ja, det borde det funnits kanske, men det gör inte det. Nej. Det är nämligen så att det finns 11 fastigheter söder om landsvägen som bara heter Dammkullevägen. Ja. Och dessutom finns det fem fastigheter som har adressen Dammkullegård. Men det här har vi faktiskt då berättat om tidigare. Ja. Ja, då skulle jag faktiskt rekommendera er tittare att gå tillbaka och leta upp avsnitt 27 igen, det som vi pratade om tidigare. Och för då var vi faktiskt här och då fick vi riktig bakgrund beskrivet för oss vad det gäller Dammkullen. Och det fick vi av ingen mindre än Ingmar Lindqvist som kan det här området. Och han berättade om fördämningar och vatten, och riktigt mycket vatten faktiskt. Och även berättade han om kvarlever av kvarnar som fanns längs bäcken som rinner ner mot Ballasjön. Precis. Ja, det var ett bra tips och kan bli ett kärt återseende. Vi bekantar oss med Ingmar Lindqvist en gång till här. Jajamän. Och med det kanske vi kan avrunda våra besök här uppe. Ja, då ger vi oss på nästa norra adress. Ja, det gör vi. Mm. Nu har vi stannat till på en plats som heter Rödberg. Och den ligger nästan exakt mitt emellan Grönkullen och Olsfors ut med länsväg 1757. Ja. Och den länsvägen delar trakten så att tre fastigheter har fått adressen Södra Rödberg och 7 stycken har då adressen Norra Rödberg, och det är en bit in på vägen som heter Norra Rödberg som vi står nu, och vi står på en bro över Sörån. Ja, ja. Ja, och hit kan man komma från lite olika håll. Vi svängde in vid Åkessons bygg och då är det ungefär 350 meter hit till bron där vi står. Och fortsätter vi norrut nu här så passerar vi järnvägen om 170 meter. Och den vägen leder vidare upp mot Olofstorp och Slätthult. Ja, ja, och åker vi en kilometer österut, vilket vi också kan göra här, ja, då kommer vi ut igen på länsvägen i höjd med den vackra gamla Stenvallsbron i Horsvad. Faktiskt. Jaha, ja. Ja, så är det. Och tiden står ju nästan lite still här när vi står och tittar över ån som flyter så fint förbi här. Väldigt mycket vatten. Ja, och då kanske du kan berätta, varför heter det Rödberg? Ja, och det är inte alldeles enkelt, ska jag tala om för dig, för det finns lite olika bud om detta. Det finns i varje fall två tänkbara förklaringar. Och den ena är just ordet röd, alltså färgen. Och det ska jag strax återkomma till. Men det kan också vara en variant på red. Och det är ju ordet för röjning som vi stöter på ganska ofta. Vi, i Bollebygd till exempel, har vi ju Petared och Tubbared och Holmared och alla möjliga ställen. Och det finns varianter på detta. I till exempel Småland så heter det inte red, utan det heter det ryd. Hjälmaryd, Bredaryd och så vidare.
Och röd finns också som variant på andra ställen. Skåne, Weberöd, känner du kanske igen det namnet. Och i Bohuslän finns det också röd som är till exempel spekeröd. Så att det finns lite olika varianter på red just, röjning. Så det kan alltså vara tal om en gammal röjning, men också om ett berg som är rött. Ja, det finns två varianter. Och nu är det ju så att för att få sakkunnig hjälp att reda ut detta, vilket det egentligen är som är huvudspåret här, så har vi bett en kär gammal bekanting från tidigare program att hjälpa oss. Så vi säger välkommen till Elvi Johansson som är född och uppvuxen på Rödberg och vet allt om trakten här. Hon ska hjälpa oss att reda ut detta. Det ska vi göra vad du har att berätta, som sagt. Ja, Elvi, den här gången behöver vi faktiskt din hjälp att reda ut namnet Rödberg. Vi har valt mellan röjning eller ett rött berg, men du vet, du kan svara på detta. Ja, det är ett rött berg som är otroligt vackert när solen skiner på morgonen. När den kommer i rätt riktning. Du menar när berget lyser rött? Eller? Berget lyser så rött. Är det någon särskild bergart då? Eller? Det har jag inte studerat. Nej, du har inte varit där och hackat? Nej. Det fanns ju en bergart som heter Porfyr. Ja, men den är det nog inte. Nej, men då hade det nog varit i något mer röd granit kanske. Ja. Ja, den är lite mer fläckig. Men var ligger berget då i förhållande till? Det ligger ju här borta. Fast det har ju vuxit upp. Är det långt? Nej, det är inte långt. Då får vi gå dit. Ja. Då kom vi ut på en promenad också. Ja. Jag hade inte räknat med, men det var trevligt. Det är fina små vägar. Ja. Men det här är ett högt berg. Det är ett jättehögt berg. Du ser det långt i Grönkullen när du kommer upp på berget. Ja. Var det platser du känner väl från din barndom också, eller? Ni fick inte vara där och leka väl? Järnvägen går ju alldeles där. Inte jag har inte lekt på berget, men de barna som föddes här har ju lekt väldigt mycket uppe på berget. Hur är det? Det var ju ett högt berg det här, och det var som ni sa att järnvägen går bredvid här. Men de sprängde. Hände det aldrig att någon barn gjorde illa sig, ramlade ner? Eller? Barn tycker det är spännande och klättrar. Ja. Men de klättrar inte, men man kommer dit upp och står upp. Där uppe kan man ju ramla ner. Det låter farligt. Ja, det var ett fantastiskt berg. Här har jag aldrig varit. Inte tänkt på detta? Nej. Men nu är det ju fullständigt uppenbart att namnet Rödberg kommer härifrån. Jajamän. Det med röjning, det kan vi lägga åt sidan. Det kan vi nog göra. Absolut. Nu, och jag förstår också att du sa att man skulle vara här i soluppgången. Nu är det ju inte så lätt att hitta sol den här årstiden överhuvudtaget. Men nu, solen lyser lite grann, men det är klart att när solen ligger på så förstår man att det är ändå rödare. Hur är det? Den här bergskrallen här. Går det att gå upp bakifrån? Jajamän. Ja, varit där uppe många gånger. Har du varit? Ja. Jag tycker det ser livshålligt ut. Varit där uppe och hisnat. Ja, man går inte så långt ut på kanten. Nej, det förstår jag. En fantastisk sevärdhet i Bollebys kommun. Ja. Är det inga bergklättrare här? Det har nog varit en gång i tiden, tror jag. Nu ligger järnvägen så taskigt här. Ja, Elvi, då tackar vi dig än en gång för din medverkan, och nu tror jag vi helt enkelt kan lägga det här med röjningen åt sidan och bekräfta att Rödberg kommer från det här berget. Det bestämmer vi. Det bestämmer vi. Ja. Och nu kan vi väl titta på kameran igen, tror jag, här och vända oss när vi har berget i ryggen. Ja. Men vi har ju haft mycket hjälp av dig tidigare, Elvi, och i den här programserien, och vi uppskattar vi som sagt vad mycket när vi kan få folk som kan berätta, som har varit med och kan berätta historier. Jag har aldrig gjort annat, och inte mina syskon heller, Rödberg. Vi litar fullt och fast på dig. Ja. Är det någon som kan det, så är det ju du. Ja, och du kanske kommer tillbaka vid senare tillfälle. Det gör jag gärna. Vi hör säkert av oss igen. Och då kanske vi kan ta och ge oss det nästa dag. Men innan vi stänger av här nu så tills dess att vi kommer till nästa del så ska du få en fråga att fundera på. Vilken skulle du säga, Christer, är den kanske enskilt största anledningen till Bollebygds tätorts kraftiga tillväxt under 1900-talet? Och kom nu inte dragande med svaret att det beror på att du flyttar hit ifrån Grängesberg, för det
Nej, du kommer. Det var viktigt, det var betydelsefullt, men det finns något som är ännu mer betydelsefullt. Fundera på det till kommer till nästa adress. Ja, nu ska jag både köra bil och fundera. Två saker på en gång. Vi gör så. Ja, då är vi framme vid dagens sista adress och som du noterar, Christer, så även jag fått kapitulera för de här iskalla vindarna som vi möter idag. Ja, i första delen av dagens program så var det vinter, så var det lite mindre vinter, ja. Och nu är det vinter igen, ja. Så att mössa på. Och rejäl vinter dessutom. Ja, det är kallt. Jag ställde ju en fråga till dig när vi lämnade förra adressen. Ja. Vad är det, tror du, den enskilt viktigaste orsaken till Bollebygds tätorts utveckling under 1900-talet? Jo, det är naturligtvis med Bolleby som så många andra orter i Sverige, att när järnvägen kom till byn, då lade det grunden för att det skulle bli tillväxt och skydda av liv runt järnvägen, och därmed så byggdes ju ett samhälle. Ja, och det här skedde den 15 december 1894, det var då som järnvägen invigdes, och det är ju helt riktigt som du säger att då blev det ju helt plötsligt mycket mer intressant att etablera både bostäder och verksamheter runt stationen faktiskt. Mm. Stationen drev utvecklingen. Mm. Jo, och Bollebygds tätort, den blev ju som så många andra ett typiskt stationssamhälle. Och det var ju där som gjorde att man kring Flässjum så blev den nya centrumbildningen, ja, i byn. Precis så var det. Mm. Och jag noterar då att du säger den nya centrumbildningen. Och ja, den naturliga frågan är då givetvis, var låg då den gamla centrumbildningen? Ja, vi kan undra, vi är ju nu på norra Almedalsvägen. Mm. Och då finns det förmodligen en södra Almedalsvägen också. Ja, förmodligen är det då så att hela trakten och området heter Almedal. Ja. Och Almedal ligger alltså i Nordlunds dalgång. Det är alldeles efter det att man har svängt in på vägen mot Höllsjö. Mm. Från Hindåsvägen så ligger Almedal på vänster sida. Och vi står på en av de oerhört vackra stenvalsbroar som finns, flera stycken i Bollebygd faktiskt. Mm. Mycket vacker bro detta. Mm. Bron är ju numera avstängd för trafik och skiljer södra och norra Almedalsvägen från varandra. Det blir en typisk gräns här. Men det är ju, vi står ju som sagt på, det är en gammal bro och vad har den för historia? Ja, visst, bron är en del av, och vägen här är en del av landsvägen, körvägen mot Höllsjö tidigare. För 100 år sedan var detta enda vägen mot Höllsjö. Ja, ja, ja. Och den ringlar ju sig genom Bollebygds samhälle ner för Krokdalsvägen upp mot kyrkan och rundade faktiskt kyrkan. Och nere är ju en backe här borta, ner i dalgången här borta, strax söderut här där vi står. Över bron här och så vidare norrut. Då får vi anta att det var en hårt trafikerad väg på den tiden, men med hästskjutsar som sagt var. Så det var nog mycket trafik här, och det var det säkert. Och inte nog med det, jag vågar alltså då påstå att just den här platsen, Almedal, det var Bollebygds centrum fram till det att Flässjum och järnvägen successivt tog över. Mm. Jo, det förstår jag, och man pratar ju ofta om att uttrycket att kyrkan mitt i byn, och så var det väl också här antar jag. Och dåtidens samhälle växte ju ofta upp runt kyrkan. Ja, det är ju helt riktigt, det var ju kyrkan som drev samhällsutvecklingen, det var runt kyrkan samhällena växte fram. Och därav uttrycket då kyrkan mitt i byn. Och idag är det lite egendomligt, för att just det uttrycket håller på, för en del människor, yngre generationer, förstår inte detta riktigt. Kyrkan mitt i byn, vad menas med det? Nej. Och därför har ordböckerna numera funnit sig föranledda att ha förklara detta med synonymer. Alltså vad betyder kyrkan mitt i byn? Och slår man upp en ordbok så kan man till exempel läsa så här. Det står att genom att säga att man sätter kyrkan mitt i byn kan man mena någonting i stil med att man ger det viktigaste den bästa biten. Ja, ja. Och det, jag vet inte om det betyder det, men nej. Det är så det förklaras idag i ordböcker. Men då kan man ju ana att det finns en hel del historia att berätta om Almedal. Och
Och var kommer namnet ifrån? Och har det med att göra att det har funnits almar här? Det är ju den självklara gissningen. Ja, Dalarna, eller almarna i dalen här. Men det är inte alldeles riktigt säkert att det är på det viset. Det finns en annan förklaring som man har sagt till oss. Det är det att här nere på den södra, början av södra Almedalsvägen, så bodde toffelmakare Anders Petter Björk och hans hustru Alma Augusta född Johansson. Och då har då berättats för oss att en teori är att förklaringen är den att Alma, hustrun Alma, skulle ligga bakom namnet Almedal. Jaha, vi får väl se om vi kan få det bekräftat. När vi nu konstaterar att det finns så oerhört mycket historia i Almedal, att den här platsen måste vi ägna betydligt mer uppmärksamhet framöver. Vi får göra ett särskilt program kanske om Almedal, vad det lider. Men vad kan vi säga mer om norra Almedalsvägen? Det är ju för adressen vi har kommit hit. Ja, precis. Och det är ju den vägen som vi har bakom oss här, norra Almedalsvägen. Och vi kan ju börja med att titta på den fastighet som ligger längst norrut. Vi skymtar den där borta och mangårdsbyggnad och en laggård. Och det är Erikstorp Nedregården, byggd 1922. Och den här vägen, landsvägen, gick alltså tidigare mellan mangårdsbyggnad och laggård faktiskt. Rakt över gården. Rakt över gårdsplan, ja. Men lite längre ner ligger ett hus som jag tror har varit i en lanthall, stämmer det? Det stämmer gott, och det tror jag inte är så länge sedan utan att många kommer ihåg detta. Den butiken startades egentligen av en man som heter Carl Emil Hasselberg. Ja. Han var från Skredsvik. På 1870-talet redan så startade han en firma som heter Hasselbergs efterträdare, speceri och diverse handel. Ja. Och den verksamheten tog han med sig hit och drev här fram till 1946, då han med ålderns rätt drog sig tillbaka. Mm. Då kom en annan person in i bilden och övertog verksamheten. Och det var dåvarande handelsbiträdet vid Konsum i Bollebygd, Axel Johansson. Mm. Han tog över, han var från Fjällastad för övrigt. Mm. Mm. Men visst är det så att det fanns ännu en lanthandel här i Almedal? Ja, och det är ju ett tecken på att det var mycket livaktigt här nere. Det var underlag för två lanthandlare till och med. Och den låg, ska vi återkomma till ett annat program, för den låg alltså på den södra Almedalsvägen här nere. Mm. Vad kan vi säga om den här bron som vi står på då? Ja, det är ju en fantastiskt vacker bro egentligen detta. Mm. Det här har ju legat en stenvalsbro då naturligtvis så länge som det har funnits en väg här. Mm. 1864 byggdes den ungefär, den renoveras och byggs om hela tiden. 1864 fick den ungefär det här det utseende den har idag. Och den har byggts om lite grann 1893, och sen gjordes en förändring 1945 också. Då höjdes bron och även vägbanan norrut höjdes 1945. Ja. Då kan man förstå att den här specerihandeln, den ligger ju lite lägre än bron, lägre än vägen till och med. Då är det förklaringen till det. Det är att vägen höjdes, ja. Men vi har också en hel del andra byggnader ut med Nålån som vi har bakom oss. Ja, det finns det sannoliken, för att här har vi historia så det nästan vibrerar i luften här nere. Jaha. Och det finns ju ingen möjlighet för oss att berätta om allt det inom den här begränsade programtiden som vi har nu, utan det får vi faktiskt lov att återkomma till. Ja, men lite kan du väl ändå avslöja? Ja, alltså vi kan ju till exempel nämna att här låg Bollebygds största kvarn, ja, utan jämförelse största kvarn. Och där de flesta av bygdens bönder fick malt sin säd. Men här låg också sågverk, här låg ett kraftverk, här låg en smedja och ett spinneri faktiskt. Ja. Som bara det är värt en egen historia. Och jag tror att om vi nämner familjen Birkestad så är det namn som fortfarande är välkänt. Och även nu som för tidigare generationer, men det ska vi också återkomma till. Mm. Och då säger jag än en gång, med en viss ödmjukhet, och jag känner precis som du att det är en lite speciell atmosfär här nere. Det är det. Det är ju ett litet, kanske ett litet samhälle för sig själv egentligen. Och jag menar, vi står ju faktiskt just nu i centrum av Bollebys första centrumbildning. Mm. Och närmare Bollebys historia kan vi knappast komma. Nej, det är fantastiskt egentligen att inse detta.
Och då, det gör ju också att vi känner väl att vi måste dokumentera mer av detta faktiskt. Så länge det finns minnen kvar, folk som kan berätta om detta. Precis. Vi vill därför också passa på nu och be om hjälp från er alla som på något sätt har egna minnen från Almedal eller har annan kunskap som kan hjälpa oss i den här dokumentationen. Ja, ni kanske har era rötter här eller har bott här någon gång i livet, eller ni kanske har jobbat i någon av alla de här verksamheterna som fanns här nere. Och ni kanske känner till Almedals historia på annat sätt, men så hör av er till oss. Ja, vi vill kolossalt gärna komma i kontakt med er och tveka inte utan kontakta oss så fort som möjligt då, för att det är väl inte så himla svårt att komma i kontakt med oss, Christer? Nej, våra kontaktuppgifter kommer ju alldeles snart här i slutet av programmet. Ja, och i och med det så kanske vi ska då tacka för oss för idag. Vi hoppas verkligen att vi får se er igen om 14 dagar. Mm. Och tack för idag, säger även jag. Och Christer, jag tycker att vi, även om det blåser lite snorkalt här, så får vi stå kvar och känna atmosfären här lite grann. För den är speciell helt enkelt. Jag kan titta på strömmen här. Fantastiskt, vilken kraft det var i det här vattnet. Ja. Det drev många verksamheter i det här vattnet. Jajamän.